När jag släppte min rapport så har flera människor hört av sig till mig för att berätta om sin situation. En av dem är Ivan Steferak som har tjänat helt i nivå med kollektivavtalet men som ändå hotas av utvisning för att Migrationsverket och Byggnads hävdar att han ska tjäna mer än vad kollektivavtalet anger. Jag försörjer mig själv och utan att behöva någon hjälp utifrån. Och det är helt enligt kollektivavtal? Jag tycker så, men däremot Byggnads tycker annorlunda. En annan person som har hört av sig är Azizur Rahman, som är ordförande i Work Permit Holders Association. En organisation som representerar personer som har arbetskraftsinvandrat till Sverige, men som nu hotas av utvisning. Yeah, we have been working with work permit holders. They have been facing some challenge from the migration market because few cases has been rejected and many people are worried about their future in Sweden. We have another member who was visited his family because his mother was really sick. He couldn't manage to complete his semester within 5 weeks that he supposed to do. You know, all now they have been checking each and every individual month with 13,000, so he couldn't manage to complete it with 13,000, so his case is rejected. Det står att om man inte lämnar Sverige frivilligt, då blir man liksom utvisad liksom med två. De här fallen bekräftar det som jag tog upp i min rapport. Att människor som arbetar och försörjer sig i Sverige kan utvisas på grund av småsaker. Det är också orimligt att Migrationsverket tolkar sådana här lönegränser så här hårt. Framförallt när det leder till att människor som är bortresta för att deras föräldrar är sjuka i hemlandet kan utvisas bara på den grunden. För att de då inte jobbar heltid och tjänar tillräckligt under den månaden. Och därför måste det här systemet reformeras.